Så bjør vi velkommen til FSF Varsberg Hesafer og Fer. Vi er stedt i hangaren til Atlantic Airways, og det her i samband vi sejtjenta omfer i FO-deltene, og fire første fer. En kvinnelig gjester i FSF Varsberg, Johanna Berge. Velkommen til. Ja, jeg takker. Takk for det. Og det her altså i samband vi sejtjenta omfer, og det er NSO IP 630. Han høstkvalde klokken halvkund tjej, så igjen det snur HPMP 8-trush. Han frutjet inn, han blir klokken 6. Så igjen tvær klokken halvkund tjej til TP og Vutsingur, Skala, UIF. Og så tar han seneste distrin i fyrre halve i FO-deltene 2016. Han klagsvåg i middel 8-lig, KU og AP, han distrin begynner klokken tjej. Og Johanna, ja. Du stjorde i Atlantic Airways. Hvordan ja. Er det her? Det utrolig spennende, og det glad for det. Og ja, det en oppgave som, hva skal man si, fevner om NEIC. Det at få en av floven jeg bærer seg i førjen, og at, ikke minst det at jeg var førengående mulig at la ferast. Men jeg synes ikke at tøtninga mykje til er å vite at mennene før skal feravinne. Og her har vi tatt det største, det har gått og lengt samstarv i FSF og i mange år, og her man är vi till marsnar för att följa och vi talar vi gör det öliga väl i snyggen fotboll. Så det är en spännande uppgave igen. Ja, det är en öliga spännande uppgave och inte ny vi om det här. Men säg mig att Johanna Berger, kvör är det här? Har vi nästan hållit sig? Det är det. Så. Jag är 45 år och är uppvuxen i Havn. Och har bo några år utomlands eller många år utomlands och så igen jag har ju flyttat till Klaksvíkar i 1985. Gift och två barn och jag är sjö Atlantic Airways nu så det är nog långt att det som något som fyller dagen. Men nu är vi här i samband med FSF Varsby. Det är ju fotboll. Och som säger Jan, du är den första kvinnliga gästen alltid vid här vi är så det är inte fel att jag tror att det släpper över det inte. Men du är ett öliga fotbollsahoa. Kvar man ser ränner Johanna Berger och fotboll tillsammans? Det här ränner tillsammans, jag menar att jag var 13 eller 14 år då kvinnofotboll började ju förr. Då började jag spela fotboll, vi var på 60, det var nere av Vötle, det var grusvötle. Och i minst av skorsla knö och allt det här, det var en pärs av gärnstenen. Och här något som brukte jag otroligt när jag var i 63 och har spelat fotboll med alla mina lukat till för att gänga skola utanlanden så ja. Det är ju fullt näck för ja. Men skorsla knö och så hårt det ska allt vara så fint och förnämt och lösa det jag gackar så gör det här var själva tillfället då. Det är öjande grona, det minns jag också. Det är inte så att jag vaknar någon tog jag det nästan brona och just så här som man har i Imstadsen. Så minns jag han säger mig. Att vi ska hålla fram, vi har spelat fotboll, ska bara minnas det. Hon kan inte märka en god lårkors, minnas det han säger. Men det är så det. Kan du spela, vad för typ av fotbollsspelare du är? Jag var äntligen min, äntligen var jag framme. Så det var det, ja. Och det var vi fotlärare för er? Ja, vi fotlärare för er och vi var otroligt väl mottecknare i 60. Det var den gamla husen på 60, det är nere som Batnagar i det här meningen. Och ta minns jag en av hösvänniska på 60 då jag var Norrbo och här är gå med en eisna. Men det här var öliga blöja vi och sådana här. Då skulle lugga vänja sig vid ett er och så kanske skulle det vara plats för oss och andra. Men det var en otroligt stortlig tog och här färdas ner runt om ett land där vi fotbollet nu. Så det var en ordentlig god tog, ja. Men du har ju bara spalt fotbollet i runen när vi har sett nere till Gundadalje och hver den andra ska vara runt om tandvägen till Gundadalje överhuvud. Du har fast spalt fotbollet i omgående en Belgia. Ja. Kan du greja sig inte från Kostäng, säger man? Ja, i stort så kan man säga att jag flyttade till Belgien, det var 6 januari som ombudsnämnger. Og her kom så å spille vi en av erste nasjonal, altså beste delten i Belgien. Og det har spalt vi et liv som at Eva Skumtisch, og her spalt jeg så fotballt i masse mye enn Bullegeist i Belgien. Det var spennende. Så her har vi eisner nok steg rundt i fotballt nå. Hvordan var det? Hva var den moneren av støyene? Da sitter jo vi og tar fotballt som bryr i fargen. Ikke takk han ikke fra kvinne fotballt, men jeg kan nøye med at det er noe som skal lykke som sluttlaste gang til å sluttla spille i Belgien. Var det store moneren? Ja, det var store moneren, men jeg har alltid først at kvinner har vært steg, så rundt av alle, som man sier, alle tøyene fra bryrene. Så det er Jack også jo fått, altså, ja.
Men en du fortalte jeg kunne gjøre, synes du om at du faktisk spalt rundt om nede i Belgia ta Heysel vannlokken vi og til å være vannlokken her, er det Liverpool og Juventus spiller finalene, og det ble faktisk en avlokke, et eller vannlokke, at de er helt store. Du varst her om leit at det hender, og du spalt rundt om her. Kan du greie fra hva du minnes fra du? Altså, jeg minnes ikke det her utøyslet. Det var Arne jeg kom til Belgia, men det var alltså lägg fokus och att skikt alla den här minnes det öliga väl Thomas Linna Heisel och inte ett fotbollsdyster och vi spaltade i sin dyster här i Ötchnon och Heisel och Ötchnon men det var otroligt mycket skikt och det har fyllt en ägg fotboll och det här minnes jag att det var pura ovant för mig att vi alltså skjolta kvinnor skulle spela värda i sin en skiktarspårning skjolta inte var en gråskåare ja. Så det här minnes det väl ja att det var mycket skikt och jag var själv några fyr till fotbollsdyster i klubb Brugge i sin ta spalte Per Frimann och är danskare i Snabbant och så jag följde rumliga väl vid fotboll mot Haja. Jag har ganska ena lilla stortliga söv att säga för att jag bor i Belgien, tar väl 16 och 18 år och så tog jag körkost i Belgien och ta, så lärde jag en lärare som lärade mig. Och ta fann det så en lärare och han var så klar förklarade att lägga till från Färjar och om Danmark och allt det där så sen ja han har haft en danskare för som han är i Lasta Kost i Belgien och det var Per Frimann som spelade i klubb Brugge då så så vi tar samma karlar. Ja, Per Frimann han är där vi mäskar i danska sjönvarsby och kanske en av dem har helt framvärt av dem. Men till att du bo i Belgien, det gav oss några fyra månader kanske omkringar och i huxas nu här i Färjön och kvart och med landas nu är vi arbetar i Odla Färjön. Här har man nästan haft vi öliga stora stjärnor och gärna och det är då omkring och gås över det här så. Ja, jag har omkring och gås över, först jag ser alla men... Det flott jeg hjemme at jeg fikk en handskole tror jeg, og da arbeidde jeg til førjon. Det var en spennende tøy, og det var akkurat tøyene at Nekla gjør det så framveis, men at jeg minst landslig og kom til førjon, og at venn jo sånne. Og jeg minst tøy ikke at det belgiske landslig var i førjon. Da ble jeg leie inn til at være tolker for belgiske landslig. Og det var særlig for kortjen, så vi gikk ikke nekva i kortjen når jeg skulle greie om fra hva jeg minst kokkene råd til førjon gjør det. Men var annars eisen rundt med dem og sånt. Og annars har jeg møtt nekva landslagslegerne oppe til førjon, ja. Et skiftet av Wales eisen i førjon, og bredt der er det, det er nok så høflige og forskjellige sort. Og en av de helt store som jeg vet, her er Ian Roche, og en dag så ringte han til meg og sa at det er resepsjonen, jeg skal reise fra to igjen til ikke. Ja, jeg har alltid haft sera sånn av for fotball, og det var yngre, det var alt med vekker hjemme, kameran og tapsere av fotballstøtten og sånne, at det er altså ikke noe, jeg fyller ikke så veldig mye, men da visste jeg hvordan høyer og hvordan vi er, hvordan lider spalt vi og alt det der. Og det var tøy tøyen da Frank Arnesen, men jeg elsker jo at det var jo velmaktene, men og jeg fyllte så eisende vi i skottskolen og orskolen og øre, men da minnes jeg en av for jeg ringte Ian Roche, ringte jeg et kvalt, og han var utrolig høflig og da som det er og da sier han nemlig, may I order tea for two? Da tok seg det. Da hatt han en som drukket te om kvalt, andre skulle spille fotballstist. Så får man så vi. Ja, Ian Roche, han skårer så tyvärr mot förra nägare, men det ska sägas det att Jens Marsten har bjärgat straff mot Ian Roche. Det är Erik Kroffat Leisen är en stor dikt. Men Johanna, ta du nu hur bo i Belgia? Är det så Belgia som du har fyllt vid i EM nu och hur du har hört hur jag fyllt vid i EM? Nej, jag har inte fyllt nägg vid i EM, det är akkurat som er, och jag bor i Örenlund, men Belgien är i 18 år till. Så sjå man at Belgien har plass i hjertene i kammer, men det er ikke så at de holder med Belgien. Akkurat nå i EM, da har vi så fyllt vi, nækket ikke nek, men da har vi helt til Østland, det er man sier akkurat som er, men der står jo sjåene som Spanien og Tyskland og Frakland. Jeg har bodd nekva i Frakland i eisen i da fyrt år, til at damer var det sånn, så det er stått litt, ja. Johanna, kvinnefotboll, ja, ok, det kommer kanskje til at eisen er, husker du at du ikke nå, jeg vet at du har bønt som spiller og forskjellige sort, er det noe som du står helt stor av? Ja, jeg vet en av døtter som spiller fotball, hun er 15 år og spiller eisen ved ungdomslandslinjen. Så det har fyller eisen noe, og så da var jeg vel at jeg ikke den lyst til å ha, og det har man sier akkurat som er. Selv om 61 er sånn eisen i nærmene hjertet. Men nu har vi så bo i Klagsvåg och Nekvar. Jag minns att det är flottet till Klagsvåg, eller det är flottet till Klagsvåg till vi är ju i 8-12-5.
ta var Tony Paris venner I Klaksvik minst det och ta var att ta Jack Ulla väl till Klaksvik I minst bara köra I gott någon där och allt det där ta det nog vunnit grepp nu I halt det vill ju nu chefs min I bestämt då och jag har alltid fyllt synd vi fotboll men det har fyllt inte inte som man säger men gör det det gör det inte men jag måste akkurat som jag nu var I till dist och söndagen och hukte med på sex och det var så synd att sån dist att kan man ska man halta vi men det var en frakt att sucha och så väl kvar en orska att man säger akkurat som är alltså jag har hukte ett någon dist och så jag nu flott till Klaksvikar och till nu och jag måste akkurat som jag omgång säger där vi så goda kondition som akkurat bara nu så det är just lite sucha Men tar du flyttet till Klaksvikar och nu gör vi ens ett lat av ens data sidan när jag tar sagt att kajarna rennar runt I göten och I Klaksvik och så vidare så helt det hade ju pura vanligt. Det var det så inte. Nej, alltså på jag nog lunch, men nu på jag då lunch så där allt. Ordla spännande och stolta så jag vi alltså vart nu som ordliga kajar, ja. Fint. Vi färra nu vidare till Skjolt omfärre och Vid färra börjar vi dessutom som är det höstkvalitet klockan 18:30 och till distrimittlanden NSOI och B36. Det är två liv som lyckas oss. Allt upp ju tar fyra här om en ischnär namn KAOI. Är det något mätning om hur man förstår vi här snä? Jag säger NSOI och B36 spalt mot KAOI så det är också en utgängsstöja. Alltså är helt liksom distrikt 6 och som där vi ska bara helt stort och säga så helt det liksom att man fär vad han som är I månen alltså man sa tydligt att han var kommit efter en stark spelare. Än så Eva kanske inte mer blanta men jag tippar på 6 vinner 1-0. Just 1-0 till B6 vi lörchen har skvalt klockan halv sju så för vi vill vi fan kunta det all hopp. Tar nytt snägg vetter handen men nu har det så finns en seger till spel mot Björtsrush. Hva sier du her? Ja, hoppen har ikke vunnet nekve I år, og på 8 tror jeg ikke har nok omgang det stående I år, så vet du veit. Helst ikke noen venninger det, hvis jeg minnes rett. Ja, så det jo ikke godt. Folk vil ha sånne venninger, det skulle vi gjerne få inn venninger, men det mangler så urslitt, så her tipper jeg at hoppen vinner. Her ikke sårt. En sånn blanding til det her, mellom på 6 og KAOI, det ikke nok til at hoppen ikke vinner. Nej, det vanligt var svårt att förr tog jag var. Det bär inte att ha som var fullt där, men... Till bra. Nu var det vuxen sen tror jag ganska, men... Inte helt, men... Men jag tippar att Hape vinner 2-0 mot Björtsrush. Hape vinner 2-0 mot Björtsrush. Så färrar vi till Stora, Trönsvaje. TP mot Vuchinje, Sigfrier. Fyrvande Vuchinje vänjer, nu är vänjer till TP. Han faktiskt finns inte I banan för stöds någon. Och så är det Vuchinje där. Är det nästan inte... Utsikker har vi eisensatsballt, det det størselig I gode bakker. TP har vi ikke sett, men det har fyllt synd til vi og sånne. Så her tipper jeg at, altså TP nok spalt, ja. Det ikke tverdigheten der, eller mot UF. Spiller der, ja. Ja, og vinner mot NSU, ja. Det var nemlig at hei, når vi ikke vant da, men ja, så jeg vant jeg Utsikker vinner. Ja, så det 1-0 eller 2-1, ångstans her, ja. En Tebran sier. En Tebran sier, ja. Oha. Vuchinger. Jag har skärt det på men Vuchinger är ju rätt att bättre ligga är alltså. Ja, det sist det har man kvar fall. Så är vi att skala tar läser ni för din snä och så UF som kör rulla väl heter det svär det stöta. Ja, alltså jag har fyllt synd vi UF när en granne som är en sån som spelar I UF. Och här har fyllt synd vi bara som sånt som jag läser det som jag hörst alltså det ser ut som att UF tar gånger rumla väl så UF akrobat nu. Så jag tippar att UF vinner resan. Ja, ångstans här 1-0. Ja. Ångstans här. Teperst. Ja. Teperst, ja. Ja. Så är det den sista dystren. KAOI mot Rape. Den sista dystren som är I fyrre halvåret I 2016. Och här är väl inte att ta fel av. Ape vinner störst. Vi är helt ute, ja. Nej, jag vet inte. Så har du halvåret hamna med oss som förvärmar oss I mig. Uppvaksna Arjun. Ja, du uppvaksna Arjun, ja. Alltså ska inte stä att han är sin diplomatiker så är Kai Klarstad särskilt att ligga till mun där ja. Men det är alltid en ambiong av era som man ser att vi har vinnat liv och ha mest I och allt det här och Apple lik när jag ser att han är så är det också att det kan kosta att bli en här distri så allt man helt att Kai när lättar distri efter så är det inte alltid det som är lätt som visst sig att jag var bäst I Ursland så är tippar jag Kai vinner och tar vanlig välja där jag inte men det också där en spännande historia och att Abbe har bruk för voice att då är det ja så är det att om att spelarna vill köra Abbe och ta skilja där inte är det
Og hva er vel mann helt over en av bakken som ikke var vi, så jeg tipper jeg hva jeg vinner. Det var ikke så jeg gusten jeg. Hei, du. Jeg delte du. Jeg skumpet deg bare ivra med til. Nei. Hva jeg vinner, jeg må da nok eisen være favoritt her til. Helt så ikke, vi er hette her, sørst og hva gjerne renner rundt i gøten, og at nå, eller sørst og der orsker lukket vel som 95. Tror du på det? Ja, jeg trykker, nei, jeg har ikke vunnet for alt det vunnet, det er som man sier, det er videre video og ødel, og det er det som er utrolig spennende vi får på alt, at det kan skifte så utrolig kjøtt, da. Men det er ikke Iva må ha først å si at han, eller at man ser der, at det er en utrolig god vending, og det er et godt drag akkurat på et nivå. Så det er veldig spennende jeg følger vi går sier, og vi er altså faktisk nye, går sier ordentlig vi er på alt, så det får gå en stor leisende, så det er mål være utsluttende, ja. Jo, helt alla sjukt vekna okkon som man kan säga kommer mest till rutsch någon kusse kan man finna på att flytta till Klaksvika. Jag har då Klaksvika gott att vara det där första och jag bor i Havn där kvar med isen på åtta landa där kvar och jag har ett arbete i Klaksvika där börjar jag är och gift och två fett barn och jag har alltid trivst otroligt väl i Klaksvika kan man säga isen men Havnen är isen är fantastiskt deilig plats alltså så. Det är gott att man är det bästa av allt. Det må man säga, Johanna Berge. Jag får säga stora tack för det till Ulder och vi i FSF-farten. Och gå ett nu, bäger vi starven som kör det. Och inte minst vi till någon nutja fela jag vill säga kvar i. Ja, nej, det har jag inte sagt, men... Jag ska hänga dig på det. Fint. Alla var FSF-farten på hela affär. Affär och i hangaren och kör Atlantic Airways. Och dyssnar är då alltså NSOI på 6 i det höstkvällde klockan halv och tjej. Fridjadagen klockan 6 är då HPB 8 trus. Sönen klockan halv och tjej, TB Wichinger, Skal och IF och senaste dyssnaren. Han verar i Klaksvig och jobbmörd mellan KU och AB och han börjar klockan tjej. Vi vet att det är ett sommarfärna.